försöka. Gud i himlen. Har du bedragit mig så direkt? Henrik, jag ska förklara allt. Jag behöver ingen förklaring. Allt är klart. Du har bedragit mig. Och bedragit din far och många andra. Jag bönfaller dig i vår kärleksnamn. Gå din väg. Vår kärlek. Hur vågar du tala om kärlek? Bertil, kasta ut den där mannen. Han sårar mig. Men man kommer sällan ner på fötterna igen. Men jag vill börja ett nytt liv. Jag avskyr mig själv. Min kyl och min kropp. Ta en sup och prata lite skit med. Här är vårt hem. Ditt och mitt. Här är möblerna, mattorna, gardinerna, stolarna, blommorna, småbarnskläderna. Där har du! Nej, var snäll. Gå din väg. Är det här en hederlig flickas bostad? Är det en bordell? Svara! Svara för Guds skull, människa! Var är min dotter Rita? Var är hon? Skrik inte! Hon kan ju höra det. Jag skriker så mycket jag vill! Jag skriker så att taket lyfter sig och väggarna ramlar. Begrip mig, min slina! Hjälp! Ut inte! Var inte rädd. Jag ska inte döda dig. Rita ska jag döda. Jag ska strypa den horan med mina egna händer. Vad som än händer så drick inte, kära far. Far!